O PF nummer 20, en geometrisk metod för att bestämma ett närmevärde till pi bygger på figuren nedan. Där en cirkel uppritad med medelpunkt i A. Figuren är också en åttahörning inritad. Varje ruta i figuren är en kvadrat med sidan en centimeter. Bestäm åttahörningens area. Okej, okay. Jag har gjort det två stycken här därför att om vi ska leta efter arean på den här. Så, bara den. Så ser ni att jag har, ja, den här är exakt samma som den här jag gjort. Och även den. Och även den. Så det finns fyra stycken sådana. Okej, så har vi arean är lika med. Area 1 säger jag först då, fyra stycken sådana. Multiplicerar med basen, multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Eller 2 basen gånger höjden. Och vi har 2, basen är 1, 2, 3. Och höjden är, om jag kan kanske göra med den här direkt nu då. Exakt lika ändå. Och här är det. Höjden är 1, 2, 3, 4 och ett halv. 4,5. Och då blir det kvadratcentimeter. Så har vi 9 multiplicerat med 3. Det är 27 kvadratcentimeter. Okej, det är den. Men vi har också som kallas den här. Den. Okej. Okay. Eller den här också. Hoppas att ni ser den. Och den här som jag kallar för x, det vet jag inte än. Så. Här är jag. X upp till 2 är lika med. Om jag gör en rektangel utanför här, kanske en annan penna. Här, utanför här. Så ser jag att jag har 3 upphöjt till 2. Och därmed 3 upphöjt till 2. Pythagoras sats. X upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 18. Så min x nu, om jag tar roten ur. Det exakta är x är lika med roten ur 18. Okej. Jag ska rita en till här. Ska sudda lite. Nej, det behöver jag inte. Jo, jag ska sudda här. Den här suddar jag bort. Jag ska bara bevisa att den här höjden, alltså från där till där, just det. Jag tar en annan penna igen. Från den här höjden till den där. Om jag räknar den här som vi har gjort en x. 1, 2, 3 i alla diagonaler så. Om jag gör här 1, här nu då, 2, 3 också där. Så det här är också 3, lika stor som den där. Den och den är lika stora, är lika långa. Så min höjd där, höjd. Min höjd där är också roten ur 18. Som jag kan leta efter här nu då. Den här. Den. Och den. Ser ni att jag har den där. 1, 2, 3. Om jag har gör här nu då. Så får jag också 1, 2, 3. De är lika långa. Ni får lösa den. Jag har löst den. Men det tar så lång tid att bevisa det. Så jag har en area, en till area som är fyra stycken sådana. Så här är det en. Två där. Och sen tre. Och sen fyra. Så har jag fyra. Multiplicerar basen gånger höjden. Dividerar med 2. Så har jag 2 multiplicerar basen gånger
Heiden. Basen är, som vi har sagt, det här är x, roten ur 18. Höjden är också roten ur 18, de är lika stora. Så har jag 2 multiplicerat med 18 och upphöjt till 2, alltså 2 18 där, så upphöjt till 2, roten ur är de. Så de tar varandra. Så har jag 2 multiplicerat med 18, så har vi 36. Så arean nu, tar vi tillbaka till arean av åttaöringen, hörningen, inte åringen. Åttahörningen har vi 27, och därmed 36. Det här är kvadratcentimeter, förresten. Kvadratcentimeter, så har vi 63 kvadratcentimeter. Nu ska vi titta. Vilket närmevärde till pi får du om du antar att cirkelarean är lika stor som åttahörningens area? Vi vet att cirkelns area är lika med radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Letar vi efter pi så har vi, det vill säga vi båda led med radien, så har vi vet vi vad det är? Vet vi vad det är radien? Så pi är area är 63 och radien i kvadrat. Radien, vet vi det? Jo, den här är radien. Den här är också radien. Så det är 1, 2, 3, 4,5 i kvadrat. Så får vi pi som är ungefär 63 dividerat med 4,5 i kvadrat, så får vi 3,1111. 1111, som är ungefär pi, den tre första är 3,14. 13, va? Jag har glömt de fyra första av 16. 3,14, 16. Vi fick våra 3, 1, 1, 1, 1. Det betyder att vi har ju några där. Och vi har några där som är lite avvikelse. Så de påverkades väldigt mycket.